Ja, vi og live i Jøknon, og i Sarpsborg i Gøtto, til dist mellom Vutsing og TBF Sora i Røyn. Og for å begynne vi oppstillingen nå, Tja Vutsing i mål, Elias Rasmussen, nummer 3 Hannes Jakobsen, 4 Atle Gregersen, 6 Frøe Benjaminsen, 8 Hein Hansen, 13 Erling Davidsson Jakobsen, 15 Jakob Vatnamar Olsen, 16 Hans-Jørgen Djurus, 21 Gerst Hansen, 24 Gunnar Vatnamar og 30 Adesina Laval. Av bunchen nun Tja Vutsing sida Bara Reina Drø, Andreas Lav Olsen, Filip Georgievich, Hans Paul Samuelsen, Ase Rasmussen, Søren Ankel og Hans Jakob Lervik. Tja Soringon i mål. Daniel Gottfred stender her. Men Hatti Marius Bensen. Nummer 3 Daniel Gottfred, nummer 4 Anton Holse, nummer 6 Reggo Johansen, nummer 6 Boe Eilsson, nummer 8 Heri Kjerpo, nummer 11 Eirikur Magnusson, nummer 15 Teidur Olsen, så nummer 16 og i mål Marius Bensen, nummer 16 Salmundur Beck, nummer 20 Mats Wallberg, nummer 21 Jon Ache Jakobsen. Og av bunchen Tja Soringon sitter Kari Jakobsen, Eiler Brattaløy, Andreas Sørensen, Jon Krossla Poulsen, Ari Poulsen, Stefan Radosavlevich og John Marne Lindeskov. Til dessen det Dagfinn Fotna som skal døme, og vi har noen her av Vinjardam og Marner Fotna Olsen. Det torst og godt. Vi sarper det, og et løyde låt. Når etter hvert lån inn i delen. Og her nækka av folk som kom. Ikke sånn ikke som mye kveld av klakksinger var vidt an, men de pleier å komme spekler som distene byrjar. Ankor kommet ur sjorødene, så de vantar seg helt sikkert. Og en gav han dist. Og Ultras som alltid är dist tar och här är det sjöan klockan 2 och Josh Klart och hangt bannar här upp och sida och trumma och har gjort det. Ta så stora lötna. Dagfinn J Klart. Så brukslar han. Och det förrjun de fär som ska till gång där. Och vi ser på det. Det mellan Vutsing och Soringar. Boe Eilsson som misser bollen där. Han mest spelaren till Soringon som skott flest mål. Han skott 12 mål. Och han som skott näst flest Jon Krossla Poulsen. Han sitter på benchen vet det. Det helt säkert en gå med att kunna sitta inne med en kompakt och Vutsing-allie. Hinne Disney där och KIHB och FNSOI Nordsjö Väster B630 och Ebestreimor skala som alla börjar samstundes. Här får vi det fyllt jag verkligen en vik och slag gånger här. Nu solen har kommit fram så det får in lögen till över att fotboll. Skall de kommer näka väl ut i september manna. Spelin jag har match 2 för 4 år och tar by Disney and där 3-0. Han fyrir i Gøtto og han satt ni vi stod i solen. Og Bauferna har det vært talen om en fysisk pregandist, og det er det nok atter det. Lineledja typisk det er 4 i Deibolton. Det er med lengt innkast, er det Frøe Benjaminsen skal ha vekk. Til Herak Kjerpo som misser han til Laval, men tar få vetterabølten atter, og så kommer det lenge bølter fram her i Atle, som skal ha vekk. Som han annars ikke gjør så øyelig enn og han annars kjent for å ta bølten til sin helt enn han skal ha vekk, eller kan skal lette han færre. Vutsing går som spalt i møte K og heimavettel tror jeg noen færre her, mye dagen. Han dissen enda i 0-0 og det var en distor som var øyelig avskavet av nekken lenge om bølten og Lin ikke ordentlig at holdt at Kaira får og her er det flott spill med Heien og Gunnar som
När det här som skjuter på mål att då för bollen. Att det är så men så kommer bollen ut till Gerson lite för att linkast. Som är faktiskt det luggar gott som ett vanligt inlägg från honom. Han kastar långt och hårt. Men som jag säger så ända han distri 0-0 och han var präglad av längdbollen, hövbollen och duellspelet och det var inte några favorabel tid efter så vi kunde våna att distrin där vi månade bättre. Och sen flyttar folk fram. Som Soringa får åt veck och sen går bollen natter så det här igen han är Rängstad. Alltså förut ungefär 4-6 ungefär och i F-dalen i år. Witchinger ligger nummer 8 vi 5 steg till B6 ner till B6 och KI som är bant i hölden av Taimon. Tar det av alla next team men B6 har bättre malerstycke. Witchinger vi nudger 4 steg B6 och KI 4 och så kommer den så i vi 6 som väl jag måste säga så att steg upp här att han hade vunnit stägbarapinchen så här då bara finns 8 steg och i F-dalen och ta känner hon av sin rätt ettla ja låt oss bara säga hon så är det inte glädje för det 8 steg i Dremondiston det har de alls inte och särskilt att tappa med skala som det här tappade för jag tror det så är säkert öljan extra time. Men det har vi ser watching just och startat att dra vunnit sig var men just att det lyckas som stäcka sin upp och här en helt och grov tackling för hela Gerb och det är det första goda kortet som kommer här där till nummer 8 Charles Oringon. Här är Gerb. Watching går över tar av vunnit sig var men just hade ofta lyckas som mist steve och inte ordentligt värda samma li som Aron Kappins nu och det är ganska tema ser att nu från NSO och till spårning om till om det är några psykiskt då jag vinner en kapping mitt i kappingar nu. Är det sen ser man då spela stäbba från 18 och landskapen i li och det kunde kanske vara akkurat som man kunde diskutera det för runt Aline missa för 18 år. Men nu är det Fröe som ligger an ser ut att finns nog så ilt. Men han har tacklat inte värre oss ni hör och vi näggar för. Det har jag ganska ultra start dit och Ali just här. Men det läggs till vi Askvaron. Bara med vattnet är ja. Inte nägg folk men i skolan är helt fitta folk. Hinnerna är tar fast och tar som och fast och männer som sätter sig i fotbollen. Det går de när vänner stand under i G-hus någon som står här inne så det är lite bra att ta en annan till att huset väck. Nu Frau kommer fötter åter. Han pjöst inte av att någon ta motspelaren för gott kort så det är gott jag vet inte. Behålla mannen inne. Men han fer inte fram till så luft eller han är säkert finns sin drilt. Det med den lägger här kommer Gunnar vattnar för han. Ja han kicksar han kommer ganska lite knappligt ner till Gunnar och det ganska skjuta så stack bollen upp på banan äldre än foten och men nu tog där bollen innanför det. Det är inte lov. Ska man sparka sig så mator. Som sagt så är det fullt omfär i F-dalen och det hinner listen är och alla är gångt. Och här är 0-0 alla sen igen. Och vi skulle nog följa vi och komma vi uppdateringen härifrån. Det här oss Laval. De missade bollen så är det här i Kierbo som ränner sända boast där. Det är rätt förnuft och han är negva fair down fair. Och det här igen. Några Michelin mellan Gunnar och Fröa. Atlan nu väger om men mottagaren var själv klar på det.
Marius Bernsen som en av den enaste tja Soringen som har spalt alla distnar här till år. Vi målspark nu. Tja Witchinger da Hannes Jakobsen som spalt alla distnar. Missade där bollen men Rekve blev tacklad men han kom upp att Rekve Johansson till Soringen. Ein Hansen. Och nästan där Jakob Wattnamar som börjar in är en av de första distna börjar in i år. Det ska ske det den allra första. Han är över neck klar och ska vom. Han är en öliga fast så han är också explosiv och det är också typiskt att tar lagarna få muskelskear och det är han nästan över neck klar och faktiskt nästan i ett år. Ja, han är så klar att börja det. Han trackar Lucas Minna av FOL till Witchinger för ta Hannes Jakobsen blev skattor och Ronavik tar man in och gör det öliga gott och folk går öliga Eva som om Hannes måste få släppa på jätter men det jag visste sig att falla så att jag att han blev skattor och Hannes gör det gott så det var lite Eva så kvar åt plats i att det ja vänstra backe. Så Witchinger själva Wattnamar raktor av karantän i det och i hans plats kom Hein Hansen som förra halvår i år var en tur i Havn och spelade vi Happe. Han var spalt omkradister vid Witchinger kvartor och han skorade i mot Soringen och i Sore senast. Och från vi en längskott i år är inte längst av Lavalver och Öliga Fröjer han skorar 8-0 till Witching. Att jag sa sin då jag syns det märkligt ut. Här kommer Hannes Röjne avsluta och räcker inte bollen och så kommer bollen ut till Froa som färskott och bollen ja han var inte av mål och Laval fänger han och han verkar ju lunch men han fick så lagt bollen till rättes och skott han mål 8-0 och till hans 15:e mål i år. Så han är vår halsigover han fångar så Witchinger och Atleja på. 15 mål och i Taimondisten som baldrer då. Clement Olsen har en distin det 16 mål och att det Kina Laval det kom upp på första upp på 15 nu. Och Bantjöln och han Patrick Hansen som har karantän nu där så han får inte mål. Alltså 8-0 till Witching vi där spalt och i 90 minuter nästan 20. Och det var att Kina Laval som skorar. Så det är Bo Eilsson som center Anton Holtzias där. Han kommer man gör nu. 24 här är Nekman sen för en Josablauer för att ja och så att en Josablauer. Rekve Johansson för TJ Bolten ner och varstan väl. Så ringarna kommer väl fram av vattnet till inte. Tar Atlas är inte bara spela på halvdörsligt men tar det så 18 för nu så då må upp att få sti. Upp av vattnet eller fram av vattnet kan man kalla det. Alltså 8-0 till Witching här. Det var att han har en stövar som Bolten skotten och på mål träffen här och Bolten detta så till Laval för Hampton och skottar han in. Jag ska se från att och i Fogla för er och jag får NSOI spela här är stövan 8-0 till NSOI. Och till Paul Johannes Justinsen som skorar. Hindesner och Adler Jauner 0-0 här är det Kai HP Norrköping Väster på 6-3 och Ebbe Streimer skala. Reina där spelar smart där kommer alltså bort ut i vänster så i Witchinger. Lägger han för frispark till Soringar. Det är ju tar det högre så igen. Och till Malmö och Marius som attlar sig fram att attacka där men
Ja, han dömde ju frispark till uppkast. Sen för det. Och här igen för några spelarna åter till Marius det gör han. Marius Benchen han norske målmaren i Soringa målen han är en annan målmare än vi det vana så ger för han är öliga offensiv som de spelar han till ta en frispark längt fram i ötlon och ständer ofta längt fram inte han är inte så jävla benchen av sig han för i allt som man kan. Det är alltid stort att så gör en målman som tar att spela lösen annorlunda än alla hinner. Det är en också konservativ plats att spela. Vi är nog säkert där kan Witchinger komma upp på 2,5 och halda frastön och i det minsta halda frastön från till B6 då KV. Som Eisen spelar nu och det här är 0-0 till Bauerleo. Soringar som ligger 25 och ner 60 från strikene och ja, det ringte att säga att de slapp ner men tar konjat från leva lite sin trick då vi tar att Norge Västra var nog så svära distrikter till att få steg med landa spelare med 6 där som ligger väl fyra till Marstrad det tar ju helt avskriva i den. Men det är helt och visst att två liv flyttar ner ur F-dalen i år till och i första delen här som Abbe vann och gör här är vi 8 tror som är vi och i spelen om man flyttar upp och tar för att göra av 3 plats ner av 4 plats att man har tappat då. Nej, orsaka att spelade ja, det med att Soringen och Sore. Så tar det inte helt tryggt att flytta upp än. Tar skulle jag för att spela tar först när för jag vinner då. Så Chatham Chanos Väster lever en vän än vi övervärande i dalten men det är nog väl så klart att de att avgrätta ordentligt själva så lösa att det ska då vara att Leo när är dalt. När det bor Elson han kommer till skott och bollen för vidare. Som sagt så är Bo Elson han spelar en Chasoringen som skott flest mål i år. Han har skott 2 mål här till. Så han har gjort det väl här som kappingar nu. Han har ju hållit säkert så en låt utan 5 just in som är kom till helt där. Chasoringen. En how då så finns det med Witchinger och jag tar tappat in både snart 3-0 som vi nämnde Janne. Och i lötning är stövan 8-0 till Witching så som Ankor ville sagt så sövan inte det sig men distrin är bara få am något gammal när Jakob Wattmar som visar sin affär och här lägger han bollen väl på tvärs men Gunnar och Adesina av alla färra ska över honom och så är det Soringar för att stävja honom. Här är en ölig färra Jakob Wattmar där. Då blir jag kämpa ut att kvar av dem nu skjuter lava eller Jakob och tar lava vill skölja den här kappmödron och så det är inte avgrått vi bräger kvar av dem skjuter eller jag där och ta som bollen. Men han är vår negva fair till helt säkert Jakob. Och det här igen och Räckve som börjar som han hade bollen vinner Räckve. Och så ger han lucknande träckarna för rätt och fair frispark. Till helt säkert stått till att spela högra backen till Soringen där. Första skulle attacka sig av Jakob Wattmar han har negva fair och så har han störst allt i Hannes Jakobsen att han vi ivlappon och han kommer fram vi så det är en pressa högra backen där. Missade bollen han har kommer väl fra. Men Erling läser spela väl och för bollen natt. Så kan jag sen se fra att i Danmark här som
Och i Danmark och i Odense här Johan Simon spelar stöva 0-0 tar spel med Randers tar börja och sen klockan 3. Och det den förra och en öliga stora möjlighet till att Kina Laval här. Han räcker slash bollen och att rädda en vattnamar som gör det gott ut så inne och lägger bollen in för och Laval ska bara nästa bollen så för han mål men ta Jordan switch knock i alla fall annars lägger vi igen och här skulle han ha gjort det till 2-0. Här ser chansen när han skott i mål öl ofta för. Så Soringarna kunde Andalösen lattare det är bara 8-0 än. Alltså Johan Simon som spelar i Odense här var 0-0. Och hinner Disney för då här är alla 0-0 än så det här det är bara mål kommer här och vi får glad för det här än så ju skorat 1-0. Här var det att Kina Laval som skorade 1-0 och han skulle ha skorat 2-0 nu för Lötja. Länk att jag ägnar halva bollen halta väl på bollen och så som en länge boll fram mot Jakob och han renner nästan upp och lägger väl en för att det för folk i fältet som inte får fätra bollen och så ringer för att borsta att det gott och fällt inlägg från en vattnamar av bollen. Han mest är under vattnamar i Schweden han karantän så det vattnamar och sen spelar från i fjör han fick så fjärde goda kort mot Klaxingo. Migdain här Sarpegere. Men hinner vattnamar som är av att när vi sannolikt stört av värre än han är det tar komma fram till inläggen där skulle komma fram till. Det är ganska många människor som är innanför som vill ta med bollen och som manglas att binda knär ordentligt på. Och det här så spelar fräckt vad är här till Anton Halse. Tighter Olsen. Att till Janaka. Så det är Erling som skjuter bollen där. Inkast till Soringar. Har kastat till Bo Eilson. Räckve på tvärs av att någon har sin färd av. Han klarar Salmond inte att tämja. Han fär oj så högt och oj så långt. Inkast Luching. Så är mål och Dongasand det och till Norrköping Väster som lagt sig 8-0 med 6-3 då. 8-0 till Norrköping Väster så nu är knappt ja hvis Urslin halta sig som är i lötnen så är bara trust i Norrköping Väster upp till Soringar så tar sannolikt inte tycker vi att tappa det. Så Jakob Vattnamar som kommer väl läser och han spelar Gunnar Lesan men Soringar kommer fyra. Alltså 8-0 till Norrköping Väster till John Fredriksson som har skorat mot 6-3 då. Mittlen KI HP är stadigt 0-0 och det ser man i Strömnäs här i Beströmmer och skala spelar här i 0-0. Hej Berglin i vunnit såna det största viktigaste. Skala vann mot OIF 2-8 och
Beströmer vann 3-0 mot Nordsjö Väster och ta lucka som ett eller annat steg är en blå stämpling av torra säsong här tar mest som trygga sig verande i dölden i kommande år. Och tar det bara 60 stion i linjen så det är bara 8 steg mer än Soringar som spelar här i Lötne. Så Gerard Frysback med Rein Hansen här och till tack för Nietzsche så det är jag glad för Jan Atlas här pratar vi Janaka. Alltså 2 minuter spaltra för det laget Sharpgere och stövan är 8-0 till Watching. Här ständen kommer vi se att det är 8-0 till NSO i Fåglar för Madrojev och här Paul Johannes Justinsen skora och till 8-0 till Nordsjö Väster och Dunkasande i Sverige här. Jan Fredriksen har skorat. Så det man längre boll fram han lägger Atle out till Gerst som Reiner över fixar lite långt fram men bollen för det. Tide Rolls inte kring Kastel Boa och Anton Holse får spalt i Sinderjack när man är till Marine Watching går mitten och sparkar bollen långt väck. Så är det Erik Magnusson som spelar fram och han har bollen missa Soringar och får ilt och vi så med löta och så går fär här i en prigga bollen från Soringar och bollen för det. Att det är nog fler spelare som kan skriva under på att det är en samma fråga Benjamin till färman ilta och så är det en Soringar som färdas sin dilta då. Fröje nu Negvar en general av midtbanan ett lam i vattnet och rodda Negvar upp och kanske tracka omkring här och där så det färman ilta. Vi kommer till Stottlagar Luga Hitchelitz under utom landet här och i nästbäst och dansk dalten här var Weile spalt med tisdag där ända 8-8 och där gör det Weile kommer på en just och lite ensamma dråta och i nästbäst dalten men Främmad Amager vann 8-0 mot Skive. Och det kom ner Lutz in the bättre gång tar hade några Chelia distribuerar vi men ja nu finns det några sti ska vi samma. Här är det ju Heinemann ställ och finner Justinsen så är det Gunnar Vattenberg som kommer att stå här. Han får en gåvan boll från och Reiner lägger på första Laval och Laval för tidigare nyer men här kommer en Soringar mitten och får korpbollen det att det välkommen att dra i Janaka som faktiskt i sista lötet för prigga bollen där till Hodnarsvarsk och ett shot avgrått all upp från Witching här det är Alvingar så är där in i Brotstein och Soringon och till Luga vi alla för prigga bollen i mål. Hodnarsvarsk Hannes Jakobsen. Mer högt än för Gunnar som skallar ut åter till Hannes. Som bara lägger karfouten under för korsan i 4 så tycker Erling lägger bollen och skjuter på mål. Erling har skott i ankormål och att det är nog inte så ofta att det kommer utanför fältet men jag svär nog väl lugga vi. Han får skott av bollen för bort till Soina. Men han får Soina och inte mål så till målspark till Soringar. Ja, Strömnes är som är bestämmer och skala spela här är skala lax 8-8-0. Och det är Michal Prispilski som är skåret. Han har skått en äggmål nu. Vi sa att nu halv och ska tjej nöker för rollvoice. Han har gjort det öliga gott för skala. Ja. Det är helt säkert en spelare som andra fel och att vinna gagna voice.
Så stad manglade bara komma mål i Klaxvik. Mittlen KU Habbe här i stöva 0-0. Det är den gamla klasskaren. Och här spelar Habbe för Europa Cup-plåsen och tar och näka längt för att men trist i det så är det att tattare och lägga sig connect för att få trist i hem besser och Klaxvik. Klaxingar som ösnen lite a bronseplåsen under löten tar eller hvis Urslit läser som det gör det så är färdig uppa andra plats åter. Så vi blir 6 det är som sagt 18 för Madonna Väster. Så här är Nekvo på spela Klaxvik ösnen. Laval till Hans Jörgen till Erling. Får där bollen ut så in åter. Lägger han på ett vers åter till Atle. Reiner spelar här in men bollen för det. Ja, nå inte. Det Gunnar som skärmar bollen väl och för spaltan till Froa. Gerst på ett vers till Hannos. Och en annan för en bolter öppnat till Jakob Wattnam han ja, visst det inte var en tackling från Mats Wallberg så fick han också andra bollen. Så det är en öjlig för vi såg från Jakob Wattnam var det. Och åter hotnas vart watching och Ankor Miel visst jag watching går share stärkt på det bollar och här var skottet neck för hans största barna mål då så är på det bollar så då lägger oss neck för flytta neck folk fram och här är en första bollen och bollen rätt ut Laval som chippar den fyra åter och akra förstått och så är Bo Elson möjliga för det och han vill harspressa och här är neck helt och neck watching för John och han får frispark. Det är rösten väl finns på tror jag sagt över. Han skulle bara inte missa den här till så ringarna var framme efter vattnet. Marius till Jonaka. Till Marius. Hej in Jeff Ruispark ut i han för fätra bulten från Rekva. Annars kunde han komma in och gå stöv här. Det var trutcher med Trimon. Alltså fjärrsjärna som färger för dalten till lackar med rändan och ta så väcker skicka sig väl vid det inte förstöra av stormon och Chelin väcker igen så det kommer bara vara glad för att fotbollen inte för så mycket avskar än. Och så har det hävdat vara några vinter i så första distnar. Onkel distar den tabellen där blåster för vi över första ungefär så vi måste bara vara att det helt så här så som det görs det så första veckorna. Det är väl ju lägga över. Och till en länkbollen för det här är Gerst som skallar han nu där till Hodnarsvark. Hodnarsvark till Soringar och tar flida fitta folk fram. Det är bara i med små grätterna det tar lätta Janaka över rätt rätt just nu. Janaka och Erik och det är en samma rätt rätt och resten för fram och här det mår bollen väl en fyra Gerst och Elias lukar som kappas om man får bollen väck. Alltid Gerson ska den längt väck. Och så nu bollen en fyra åter. Här som för det av till Malspark till watching. Salmon där back. Vi har en gå och Hodnarspark som kommer väl en fyra. Men det är ett ja, det är ju ljösa blått hött. Men om jag har ljösa blått så ska bollen väck. Det var fjärparna i China. Men
Men det kan göra detsamma till domar som dömer. Så är det Hans Jörgen som som Reiner dribblar sig förbi i Janaka och vill fälta och i Ätlöne och för frispark. Frispark till Witching och näka framför mina till Sorengård. Det är Atle som tar det. Och han ja här gillar väl frispark men han kommer fram till bollen och får avsluta. Han skompar Janaka om Kotlaren och ger frisparkens dövne. Alltså 8-0 till Witching och Malbö skott i 90 minuter. Det var alltid Kina Laval som skorade. Är det 8-0 till NSO i Foglafyre. Här är Paul Johannes skora och 8-0 till Nordsjö Väster med på 6 då att unga Sande. Här är det Jan Fredriksen som skora och i Strömnäs har vår skala lagt sig 8-0 och här är det Mihao Prispilski som har skorat till 8-0. Och blev ett line. Jag syns det är en duell det. Logis nog så nägdes nog mig där nakra nu. Men jag går längre bollen och inte poänglös fotbollsspel. Det atlar hejna bröt på han trillar bollen natter och så lös att där få tämar allt av bollen och spela den mittelsön hellre än Agippa. Tar spela direkt i mittelsön och så kommer en länge Alvering hon är nog ja. Det var en adress och använde att Marius i Soring i Malmö så Soring tar bollen. Ja. Här är lugga vi att jag nog inte förskriver han och Gunnar temperatur och sparka bollen där till inkast. Så är utskiftning Charles Soringo. Till Rekvi Johansson som får ut. Lisebarn till Soringo och inte nummer 13 Stefan Radosavljevic. Radosavljevic. Rekvi Johansson som är en av de halka fotbollsspelare och så när han fer ut så det må vara en skaje som gör om sig John. Han är väldigt inte klar att skaon gör så det är alltid chelt att bli skiftar ut. Och det bor jag så. Han dan bollen vinner Eiling från honom och tar få spalse bort ur pressen och vinner ett inkast which går. Alltså 35 minuter spalt efter och 8-0 Witching. Men så genom alla skulle Witching ha lagt sig 8-2-0 det var efter ett inlägg från Jakob Wattnamar till Laval som ja bränt ju på det skamligaste kan man säga. Och att han att det har faktiskt inte varit det stora att snacka om. Vi kunde ganska nämna det att jag så vi börjar in i Oden så är det stadigt 0-0. Här är stadigt 0-0. Och i Klagsvik är Reisne 0-0 mellan KV och Habbe. Så Frau akkurat förstått och så för här är Kjærbo skott och hade gott skott. Hade gott skott för här Kjærbo som nöjde Leas ut en gå Bjärting kan få korsbollen på. För gå affär av skottet och till väckre till att skjuta till lite låt och på längs sätt någon norr efter in i dalen. Så Soringar skulle absolut pröva att skjuta på mål här i förra laget. Hotna spark, det sådana var öliga farligt. Här kommer det att det kommer väl en fyra och här är det Gerst som rodar väck vid knän faktiskt. Så är det Janoachi, han lägger en harsten fyra att bulten fyra på tvärs av Ötlund och det till målspark. Hotna sparken är då farlig, tja Salmon de Beck. Han skjuter väl en fyra och det är
Det är nästan bara helt att Angel Soring och kommer att han bulten. Vi tar över watchingar. Att det bara helt för watching så han det att Angel Soring och kommer att bulten. Och det Laval till Hejen. Som atlar sända Gunnar där men Gunnar stegar upp och lite bulten för det. Det stränder väldigt halt jävnar här så gärna. Ja faktiskt så gärna Laval brände andra stora chansen så har Soringar spalt sig med sin ägg och gör det halt gott här. Tar standard rätt och komma 4 då skulle komma 4 och förstyra så mycket ägg i luftduellen att watchingar inte kunde göra som de lyster. Men stövan är rätt nu till watching. Till Adali och Jeffadalne. Hörda Soringar fänga bollen. Salmondur. Han drar in i banan. Spel till Hera. Och som en läng boll fram mot Boa Elson som färhött Jan och Whichmore där bollen för det. Målspark till Watching. Och så kommer att en längre ska över bollar. Line vill ganska glad för att komma till halvleks som då i tej får det inte köra ordentligt akkurat nu. Kvartslige. Kanske mest Soringar som får spalta sin bolt. Och så kör han det tar man sida så kicksar det och bollen för det till inkast ta i Stefan Rönna spelar bollen till annan är tight eller Salmonde och bollen för det. Janus att lärling. Men för watching så har det inte bara skont akkurat nu. Tar för 8-0 och våra VM möter tar man Trimonstino och står kontakt här. Men Soringar kanske gärna vill jag ha mål för att jag använder dessna synder ut. Att unga sand det här är mål kommer åter. Här är det på 6 till det som är jämna. Så här är stövan 8-8. Här är stövan 8-8. Så för Laval frispark och till Mats Wallberg som gör frisparken. Atle rönner stjäla sig några meter med Dagpen säger nej, hade gång Gritche, lång rattor. Alltså frispark till Watching. Här är det två Soringar som mest som är fel att få skalla bollen där till inkast och inkast i här stövne till Gerst som är specialister att göra någon att kasta längt. Han har spelat handboll som enkelt så han var också man kastar en boll. Det är ofta som att hotnaspark eller vandelt inlägg från han kastar han väl för det här var Soringar Lucas som rodar bort så räcker Jakob bollen men han fänger han så åter och så nägger man som tacklar här och här är en trutcher fyra som han attlar döma men obestämmer sig och så släpper Soringar Sjödal upp och Hans Jörgen kicks här Lucas som hade bollen men Elias är där. Här kommer nägg Soringar ner för Hasfärna tar komma harst och väl ner och stäcka Lucas som Jakob ut i han attlar skjuta.
Gerst. Hejen. Ragnar där sända Gunnar där han är starkare och färre kämpas till andra bollen men så ringar för att borstår. Så det Anton Holse som har bollen där. Att det är Gert Hansen igen inkasten. Det var Maynard Olsen som skorade i 26 då. Han är vår första helt väl så jag kommer hem till för att spela. Gerst kastar han inte in för det men ut till Hannos som Rainer lägger väl in för det. Här kommer Soringar för i första Atlo och så missade Washington i bollen. Så är det där halta färna nu så är där jag hade en go tackling från Jörgen Joros. Han kommer väl ner och vinner alla bollen. Annars är det en go omställning till Soringar och tar var för med Trimon och fänga Washington är längt upp i vattnet men Hans Jörgen som fungerar som skrällmästare till Washington han författar bollen och korsar det att linkast. Så lätt att där Stefan stannar helt för igen och han släpper att spela och så är det det längsta va men har gott inlägg här fram mot Daniel Gottfried. Och gott inlägg till väl en fyra och harst och med Hannos för akkurat att ja så Daniel färdig i bollen. Så spelar där åter när fall Alving så Salmon de Beck som Ragnar sända bo i såna städer och Atle kanske oj så trycker jag stövna lite bollen färdig att jo kunde gott finns bättre honom men bollen färdig det att linkast nej till målspark orsaka och Atle lukar som letter vispa så vita att det ska styras bättre än det räcker nu. Schalt om där är framan för 8-0 så är det inte Pente och det så slutna nu är det Laval som kommer till backlinjen. Han Rainer släpper för boy hända ner hända Jan Aka som gör det öliga välvärne. Så det är gott inlägg av Hans Jörgen och ja Mats Wallberg kastar sig fram och skallar bollen och Hans Jörgen lyckas som Rainer sparkar bollen i samma ställe och jag vet inte om man rakt han i hade men det är var öliga när vi i ödlom för frispark till Soringar. Och i Strömnäs är Stövan och 2-0 till Skala. Skala som här vi lite köpa nutch just det vi står inne där och till Sam med vår Mihal Prispiski som åter skora. Han är över 8 skora nu och Kemur så start upp på nutchomal för Skala ja. Så är det Hannos och Erling och Witchingan som Ragnar och där borta och får bollen fram till Laval som vill nägg pressa av Mats Wallberg. Men Laval får bollen åter och förs nära sig från Mats och så Ragnar Heina sända Jakob Sten men tabber inte till Jasartön och så spelar då åter ja men här är han verkligen Mats och författar bollen. Så det är Jan Ache fram till Salmondur. Fram Boa till Stefan. Spelar där väl Soringar. Stefan skjuter på mål. Han tror gott skott. Och Evelegaren. Jag tror verkligen flott skott från Stefan. Han lyckas som lockar Gersta färra till höger och så träffar han in i banan och knallar till och bollen för Evelegaren. Spelar där väl här ser man kvart då. Och spelar första beröringselvringar och kommer till avslutning. Jag har haft 2 goal längst skott här Soringarna och nu brukar läge tack för en till halvlek. Vid vi rätt och sådana läge. Här är Stövan 8-0 mellan Witching och Soringar.
Ja, så dator till 17 här Sarpsborg. Kan Löjka uppdatera från Örondiston att Ungasand är alltså 3-2 till Norra Väster med på 6 rätt och här kommer 3 mål och i 3-4 4 och 5-4 och så här gånger kött. Här är stövan 8-0. Och i Foglafyr är stövan 8-0 till NSOI i Motor OIF och i Strömnäs är stövan 2-0 till Skala. Och i Klagsvik är en 0-0 mellan KI och HP och tar Disney blir jag i 18 nu. Så det är Kvartjeli och Josh Nacker utskifting. Och det är Witchinger som kommer fram till första chansen där. Eller halva chansen där missar bollen där till inkast. Det var Adesina Laval som lägger Witchinger 8 och i 90 minuter. Att han har två längskott som inte ordentligt blev till testande skuld och det var Frau Benjaminsen sked först och så eller Erling Jakobsen sked först och så Frau Benjaminsen som inte var nära räcka mål men Laval fängade bollen och Lucas som ju flyr om för en fick han kort bollen mål. Att han hade var Jakob Wattner var kom fram till 2 inlägg som var och öliga tatta mål och Laval för foten och att ena av dem och kort bollen där till målspark. Det var en öliga större chanser men så gärna är inte så jävla nekvänt bortsett från att nu orsaka Soringar har haft 2 längskott. Här är Kjellbo har haft 8 och Stefan har haft 8. Det är Stefan rakt i ivläggaren. Det är nu öliga avskar av sån små fejlon som inte är nöjda. Stefan till Tighter. Till Stefan lägger flatten vidare som Gunnar vidare till Tighter. Han skjuter på mål där kommer Hans Jörgen Fyr så är det en luktande stöva som Javicin och så skorar Salmon back till 8-8. Faktiskt öliga lukt mål mot Javicin och ett skott som inte är ordentligt farligt som Salmon fänger och fär korsande mål till 8-8. Det var och i 3 minuter i 17 att skorat 8-8. Salmon back som skorar. Så Soringar kommer väl in till 17 här. Och ett skott från Tider Olsen som vill blockera och 17 att så är det så skulle det vara som skedde 17 skott men han kommer så fram till Salmondor som fär prigga bollen i mål. Alltså 8-8 till Sarpsborg. Och det är viktigt att Soringon tar Lucas som blev andra i nacken av Norra Västerlöten tar för att 3-2 mot 6 rätt va. Och för watching är det sjåvande Chelet och tar Linus då kappas vi om så första blåset hej löten är det inte så rävliga väl vi. Så där kunde smaka dem nöliga väl jag finns ju tröst i det. Tager samalere kanske inte så redan aktivt så han sänder Flörmans ut dit upp. Gör sig klar där till att komma in. Det är Lucas som tar spelet som Witchinger prövar. Jag börjar vid förhållandet till blev väck lägger jag förhållandet och här så knowledge är det Soringarna som kommer bättre ut. Där var en skåra. Nu är det här och så en inlägg och handan här bollen här Marius tryckt. Han kastar ut till Salmondor som inte för bollen Gerst Hansen för bollen. Witchinger neckfast fram med inlägg. Här igen Hansen. Han missar bollen där av att han annars en gåstöva. Gott inlägg från Gerst.
Så att jag går 5 minuter gammal till 8-8. Det är Soringar som är jävna här. Tullia sen alla. Det var alltså Salmon Dubeck som skorade och han skorar till 8 till hans mål nummer. Ja, det såg ju under hans första målet lite. Men tar så frispark, stått framför fältet. Här är då Flöjman som att attacka den, Stefan och Salmondor och Anton Holse är det bollen. Har det kommit öliga väl ut till så att Alex Soringar tror att jag 4. Pressa högt. Så för Stefan väck från bollen så nu är det bara Anton och Salmondor som är rätt i bollen. Det är sin dröm utvinner så det är Anton som skjuter han för Jackson och här är det Lea så inte inte klassat men han får kort bollen bort från mål nu. Stefan fänger han ut till Anton Halse. Till Tider till Anton. Så det blir inlägg och här är det Salmondor som letar han färra men Gers för han väck. Så sparkar Erling längt väck och ja Laval rönnar extra men här är Jan och Archie trycker. Och så missar Stefan bollen i det. Gunnar rönnar kastar längt till igen men det har Soringar Lise och få spaltbollen åter till Marius. Längt ut spark och han tar för Bo i som snitta. Erling som 4 och men så är det Bo som får en åter är det. Och då Stefan gör en gå skottet 2-1. 2-1 till TBF Soringar. Det är Stefan Radosavljevic som skorar. Och det var en kallt vörter att få i hötte Jovicinje. Tar komma in till 17-lag vid Boulder och Bräck Soringar och på 8 minuter hade väntats någon hötte och föra nu 2-1. Och Samuel Erik ser ut att reagera på en av vägen och han skiftar Filip in för Hegen Hansen. Och gott mål från Stefan. Han färbolten på spaltan på tvärs och skjuter först för och lägger han vid närmare stånk. Alltså 2-1 till Soringar här första söndagen. Det är allvarliga näcka som tar av bruk för nu. Till Stövanna Donkasan det är så att säga att Norrköping Väster är 8. Och för Watching är det absolut inte gott nog. Har det av bruk för Ötlundstien då kan få lätt nu. Tar kapacitet om komma långt upp av ett få flyers i. För då alltså 8-0 att han har inte minuter så det händer så en inlägg och sen för förlängt han där för Gunnar Fetter och alla väl. Han skjuter inlägg och räcker och i Tider Olsen som karbalt med det att hålla spark. Alltså 2-1 till Soringar. Det var 8-0 i halvlek till Watching. Watching kan göra shutdown nu. De skulle skifta ut dator och till Jakob Attnamar som för ut. Och in till Morsåren Angel. Tvär utskiftningar nu att han har att Soringar har lagt sig 8 och det är tecken på att Samuel Erik inte är helt nöjd vid stövna. Så är det här hos vi inläggen. Han är väl en video och här så den han långt och lucka som stämplar in och för höjt jag bulten men Marius är
Nastor och tar bollen till Sund. Atle rönner att vet om Marius inte lägger bollen ner, men så var det inte så där Erling som vill pressa över sin Draboa och han Kjörken går han för han och i stövn han lägger som Bergstedt bollen och så får han tackla Venjar Soring och Morris Ross. Stövnar är att stanna ner och det där som jag håller någon. Klaxvik 0-0. Det är som om man vill göra sin draverskar av sån Kjellchen och sådär finns det tar forshortliga spelliga köra och Soringan tar trivast väl i sin här och i sin här osäkra spel och Chavichinje det tar lägga bara press och kvar affär. Alltså 0-0 i Klaxvik med Kai och Hape. Här stövan 2-1 till Soringar. Och i Fogla för stövan 8-0 till NSOI. Och i Adongasand är 3-2 till Norska Väster. Och i Strömnäs är 2-0 till Skala. Här är det Hans Jakobsen som ska kasta en kast. Han kastar med någon Witchinger för bollen och Filip Färran i Atle och så är det sin dra en sandwich här och Filip ligger rätt bra men han har för övrigt klarat det. Fruspark Witching. Erling vid en längd och bollen framåt så en angel. Och så är Flatch uppe och det är Rengstöva med Witchinger. Alltså 2-1 till Soringar. Marius vi har någon längd och utsparche eller någon frusparche. Bollen för det Atling Kastlowicink. Erling och Hannes spelar Middelsund. Det är som om Soringar kommer sin lång grupp av till pressa. Så är det Frau Benjaminsen han svävar sin tröstöv ner här han vill pressa över av Anton Holse och så gör Søren Ankel fruspark möter Boa Eilson. Och tar jag då skiftas de att lucka som vidare ska täcka det var ju över Mats Wallberg som täcker han skjuter en längre boll framme möter Salmonde men han har bollen för Gerst och så är det Anton Holse som Ryan avslutar men bollen detta till Hera som för skott men han får näka längt så innan Elias ut Latla Hannos Ragnar spelar till såren men helt och andra klarar det kommer Anton hållt sig åter i mitten han gör det helt gott nu Anton och Ranger som vill lätta bollen och bollen för det till Mals en kast till Soringar Ankor kunde kanske få på att kalla det sin av gummibojen och Chavichinje vi tar vara framme för här och lägga väl för i F-dalen och så kommer att rum 2-1 men tar här var en alert och att lugga som kommer att listan tar det inte kommer fram till några särskilt så gärna 2-1 mål till Soringar nu så att nu går det 15 minuter gammal
inkast till Soringar och det är Eirik Magnusson som kastar. Kastar fram till Boa som åter dessa för varje bollen väl och för detta han ut till line och en luktande stöva som åt ett mål är ett skott som kommer flatt in i fältet och ingen för fatter honom. Så missar Vikingar bollen i det. Och då ger han ekva bytta fel i løtene. Så får ikke ordentlig fetter av bollen og Vikingar så røyna, men det blev bara gipp och så är det Laval som färdig bollen med Hegnesliane och han är Filip i vinner så inne men här som bollen för Luds inte för längt han klarar inte av att vätra bollen. Han har en god mening. Kommer Vikingar sin fram av bollen. Tar har vi just rätt nu. Tar så 5 minuter. Eirik kastar längt. Då vinner han oss men Anton vinner han åter i nästa atlo. Så är det syndre av duellspelet och han här för Anton Halse Fätra och första bollen spelar bollen till Daniel Goffred som för Barst det kan som Leisan så Erling och Boe som tatas som andra bollen och tar få spalta möjlighet till Stefan till Daniel i fyra är Gerst som inte körde för att ta bort det bollen till Tight och sen han skjuter med han kör fyra. Han kör ju för Salmon back inlägg här i slutet ända bollen kommer för här är Daniel Goffred som för hödja bollen med bollen för bom. Det är helt säkert Soringar som har mer som spelar bättre i lötne och komma fram till mål. Vikingar viska helt skälkar av början i 17-laget. Det är alltså 2-8 och det var 8-0 i alla nu. Och det sa inte ut till att Soringar skulle få skåra några mål. Men tar av sannliga spats upp i 17-laget. Har jag sett sig för att för ett stion här. Och det är Gerstansen vinner inkastet. Han kastar men här är det Soringar som vinner natter och så är det Stefan som spelar väl samma vid Salmon det tar just ordentligt gott har bara skårat för som mål. Och så är det Stefan natter som spelar innan min Atlanton som väntar sig nära över bollen. Så kommer en längre boll fram från Elias och han för det till inkast. Och i lötene ser det slett inte gott ut Jovicinje. Tar få Jerika akkurat nu. Och det är inskiftningarna som Samuel Erik gör, de har vi shortly gjort några månader. Nu är det Filip och en av dem som kommer in. Som har bult in och hatt en damlig stöv av John när han kommer in. Han dammar väl här, men hattar för en lunch på tur. Eirik och Magnusson, han skärmar han väl och hur hans Jörgen spelar Gerst Atlatla. Soringarna är talna nu har det lyckats som här var det ursligt tar Boja Bert Vikingon akkurat nu. Och att det är grått tecken på att Elvingarna är shortliga rikka av Vikingon tar Soringarna skärmar där väl så dörs för bollen innan mina. Och nu har Vikingon flott nekvamans fram och fram möter vägen i Soringarna här standa 4 det är nästan. Och Soringar kvar bollen ut linkast. Så Jim Gerstansen fram att kasta. En Kastlowicink. Och att det Soringar som rotar bort ut till Gerst. Det gör han. Han Rainer kör den fyra men skjuter i Soringen som får bollen av Gerstatter och
Kan se fra att Donka Sandi har på 6-3 nu Jauna till 3-3. Så här är det helt säkert mål. Jag tror inte står som välja livs ut lov. Och där är Erling Jakobsen till Filip. Han är hårt pressad av Trimmo Momma, han läser från dem. Så spelar han till Soren Angel som släpper laser. Han spelar Reiner spelar ut så in till Hennos men tar missa bollen och så är det Stefan Radosalevic som spelar till Boa. Boa är nog så ensam att han Reiner hela natten men här till Gersfyren. Så är det Froe som Reiner spelar Gers men tar missa bollen och så är det Tyder Olsen som skor bollen i det åt linkast. Och det är Maynard Olsen som är Jauna till 3-3 att Donga Sande. Gerstansen vid inkast nu. Han kastar längt. Laval vinner han. Till Filip. Till Soren som fettlar och som detter och är han detter ganska näka latt och så är det Erling Glögga vi kommer trolagar Stefan jaxar bollen och så är det Elias som spelar sin farligt ut. Han Jörgen Atlas är vinnande bollen han lägger neck för jag får fötter till bollen nu. Så det är Filip som spelar här och Leisan har det gott spalt. Som har högt inlägg men han här bollen häver Marius. Nej, han är väl inte så är det Laval som Karin Fidje här kommer Jan Arche Fidje efter så är det Tyder Olsen som sparkar borstor och han fär utan till Salmon de Bäck. Så är Soringan öliga neck så är det Boel som luggar vi få bollen men han bollen för Erling. Spelar han upp till Filip. Filip rätt fram om mina. Och på tvärs till Laval. Laval till Gunnar. Nu ser bättre ut jag vet inte något och gott inlägg här och här kommer Filip George vi kör bollen men bollen för så in. Här är en ägg vi man står stanna med som en kö men Filip färdigt skar bollen i mål. Gott inlägg för Gunnar Vattnar här. Nu lägger där Lucien nummer 4 och Alvin kan sitta sin det bättre tja Washington. Tar jag en flott neck folk fram till skulle Löjgansa så här vi kontroll upp någon Soren tar jag var en boa som är öjlig köter och så för Soren frispark. Och tar halsas lugga. Och det är Erling. Han har gärna spelat till så blir han lugga som fanen och halsan från Boa Elsson. Och det han skjuter bollen och tack för letar han veta att det så för det gör snacka. Erling Boja kanske nära långt vi är varandra bollen han lugga som bjöar in till att Boa kan göra det här. Hennos vi frisparksnål. Ja, sen kommer för när Marius och han tar han bara pura rullet ner. Marius skippar ut och ja, sen är färden där. Till inkast Luchink. Marius rakte en av sin neck nu, men tyvärr var det en som är ute av bunchen. Atle fram till Soren. Röjnar spelar Gunnar, men det gick så här. Och Tyder Olsen, Hägneslen i Atrom standardbane. Och så Stefan och Atle i Atle ger frispark med Stefan. Frispark till TBF Sora Röjn. Och halta stövnar så här som där är i lötnen så kommer Berg på 6 då i 8 närre och inte och fjärde och minkar och 5 ner och 4 som det är i lötnen. Tar sig Berglin här var en jävlig i lötnen och här vi har ett stim jag vet inte går och lötnen ser ut för att täppa. Tar få smal i lötnen. Och så spelar Fröu på tvärs och det är Salmondur som får fätra bollen från honom. Och en längre boll från Janaka fram till Stefan.
Han är vår ordliga bröttisten så är så Soringar fick fätra spela någon. Och en längt inlägg från Janaka och kvar här Hannos och Erling från Skyround och så är det Daniel Goffred. Han lät bollen bara trilla och vi skärmar ut efter och så kommer det gott inlägg och här är Soringar först honom men Fröer där bort är och Atlo. Och så en luftduell. Laval är det bollen ner. Men det är omgången att spela till man spelar till målmannen. Men länge boll fram mot Gunnar Vattnamar. Han vinner han också men han får inte elva till näkra. Så kommer Fröer kämpar här men han får pressa så mycket att Soringan kör bollen där. Watchingur här Andreas Lavolsen har sett in vis som var snedan Arna som är upp till dem lötne. Det luggar vi att spela bollen där så en länge boll fram mot Sören som jaxtrar Janaka och Janaka färre luggar som rotar bort fram till Tidrolsen som inte går bollen där tar allt han väl in här och så är det två som redan samman och har bollen där längst. Och efter en affär så gör Wichingan är det helt koncentrerad i stövne och men Soringan spelar på till Wichingator. Bollen för ut till Filip Georgievich. Filip Georgievich träser in i banan till Laval som rönnar spelar vidare till Atla som kommer näka längst fram. Så Bowie Eilson lagt sig ut i vänstra bort till Soringan och han ensam atler och hans Jörgen ett så här. Stefan kommer in i fältet just nu och han bor rönnar träcker för Bowie. Han Jörgen men det gånger inte han Jörgen är väl han. Har får bara slå dåliga bort och Washington. Att lite Frau i hela han men här är ungen hela till så det har inte scheman tar spalt och runt och spelar fotboll den och Janne men det är ordentligt stäggator. Och det ganska tacka över pressen om från Soringan tar göra lägga neck för att vinna duellerna och luftbollarna och där förstår tar Ljösa blå i Sarpegerias inte. Så är det Sören och så Hen och så Erling och inte för ett bollen och den där Erling kan han där linkast. Ter och han är 12 minuter efter att spela. Stövan är 2 till Soringar. Och det har väntat där tar först och 20 minuter i söndagsläge. Det var 8-0 i halvlek mot Witching och så skorar i Salmondor till 8-8 och att han har varit Stefan Radosavljevic som skorar till 2-8 och så är det Atle som får bollen han spelar nu till Gunnar. Gunnar rönnar sent av alla stäm men Atle är det en oprecis elvering som ordentligt har varit ett känt Witching lead ja tar räcka inte där jag så blå men där. Jag har samma läge kröpte och Andreas Lava. Jag kunde ta ut på Atlas här och få han in och nu kommer det länge elvering från Atla fram mot Gunnar men nu kicks här. Hannos till Fröa vänder sig bollen ut till Gunnar. Gunnar vi en inlägg han kommer väl för här. Hannos Jakobsen och bollen för mål! 2-2 vänstra backen Jovichinges skorar till 2-2. Så kött kan det vara vi att flida folk fram. Vänstra backar. Han är Albert där bollen in till Fröa som för konstant ut att jag var inte och så är sista med bollen ner Hannos Jakobsen. Han skorar till 2-2. Det är så löst att tar offensiv spelaren inte för mål som och hinner tracka till och det ser man ofta. Hannos Jakobsen till 2-2. Men länge bollar här och här är det Bowie och Erling som ligger som tatas domaren och tack för en flöjtar inte. Han lät bara Elias få bollen och bidrar bara rösa sig upp. Det var den nämma lossningen det spösta dem frispark här. Bollen fram till Sören som rönnar skallan till långt fram men Anton för efter honom. Han attlar nog att få Lavalaren och i Egypten men Laval blir han slapp på Ludsen där. Så är det Marius. Länge bollen fram med Bo Eilson som ligger som bergest vi attlar så där värjorna till Witching och så kommer en cheli boll för Erling han har Anton Halse från Fätra och Ragnar spelar
hardt fram efter, men till ända vi har Witchingarna för stävjan och så är det Laval. Han röjnar vända sig från Mats Wallberg och så får Witchingar för Ruspark för Mats Heldron honom. Fröa tar kött fram till Laval. Laval åter till Fröa. Fröa till Atla. Atle Gregersen, vad gör han? Han liksom snärar om sig själv och så vänder han sig över från dem. Och det är inte ofta man ser Atla göra sådana här tekniska finesser. Nu har han kommit Lutzinder ut och övandan check. Han är vänstra back i lötene. Och så glömmer där lyckas man snacka samman Atle Walton Erling och spelar åter till Gerst. Gerst drar en sektor efter Soren men räcker onkan så är det Stefan och han gör Stefan för Vätterbollen så då trutcher med Trimon och Gerst kommer han fär en länga ta han klipp neck så han inte finns Vätterbollen. Då är det Filip Georgievich som träcker läsan han spelar till Fröa blir läser han blir hala och ner här är guldkort till nummer 20 som är Mats Wallberg för guldkort. Annars väl snära läst av Fröa Benjamin Center spelar väl här. Filip Georgievich har runt att sätta sin affär och kommer ofta läsor och skumma väl jag någon. Så är det Gert Hansen. Stöva ner 2-2. Är det ner där har den så skora till 2-0. Här som bollen för helt och längt och ungen för Vätron och annars var Moinen Jordan det var så en angel som är krutstärk i luften som kommer rännande här. Så skiftar han Soringar ut. Det är en förarmästare från fjör som kommer in och ut för nummer 8 här är Kjerbo och in kommer Jan Krossla Paulsen. Och i Klagsvik är 0-0 och i Sörvaje Mittelnorska Väster är Bestreim är 3-3. Stövan här är 2-2. Och i Strömnes i har Bestreim och Mink och Måne till 2-8 och i Foglafri Rennes och i skåra till 2-0. Jan Krossla som spelade i Witching i fjör. Kom av Vätlen. Han har nekva styrke och kan helt säkert komma att Geramonius ner dit någon tar heter blödla såna rot utan det så det passar öliga väl att få en sån man in. Han är krutstärk och skjuter väl. Och i Foglafri Värda Paul Johannes som har skorat till 2-0 han skottar berg målen känner så i det och i Strömnes i Leif Niklasen Minka och Mone. Här är Stövan 2-2 till och en 12 minuter efter att spela. Jag säger det var 12 igen men det var så inte rätt. Det är Mats Wallberg som tar det frusparket tar flytta fallet fram nu så ringar och så kommer bollen längt på tvärs här Salmondur som får upp samma Gerst men Gerst vinner bollen så är det Stefan som skjuter på mål. Bollen för mål! Det är 3-2 till TP FC Sora i Rhein. En annan för Stefan Rautusavlevich som åttanför fältet knallar till. Jag vet inte om bollen täcker i stången av in. 3-2. Akkurat har Witchingarna helt och så vi kommer in till distans så lyckas som Sverra Soringarna brattor och knallar i kassan. Och öll tror i mål har vi öll lika kvar nu om bollen över lyckas som har vi ut ur fältet någon och så knallar till och Witchingarna fänger er. Stefan som kom in för Rekva Johansen i förra laget har verkligen gjort om sig i sjätte laget. Han skorar till 2-8 och nu skorar han till 3-2 till FC Sorøy eller TB FC Sorøy. Witchingar Brøyter och Lutz in uppställning här tar tacka Gert Hansen ut och Karl Andreas Lava in. Det ser ut till att Atlas ska spela vid Trimon Värn nu. Och det kunde det samma att det var jag slash tar inte vart det som då skulle vi Atlas fyra Värn så det nu är det Filip Georgievich som rönar sig på jaggen han för frispark på 1,6 meter. Frispark på 1,6 meter. Nu har det skont Witchingarna. 12 minuter efter då rätt han för 3-2. Det var helt sikkert ikke tatt når Atla i Witchinge.
Våra vi lyckas man få täcka det snart men så skorar där på frispark av Mion Vadli bollen där ut åter till Stefan Radosavljevic som knallar till och i halta bollen tar i stolpen av in och skorar här vi till 3-2. Nu är det frispark till Watching. Atle Gregersen och Hannes Jakobsen stannar i bollen. Det ser ut som Hannes skjuter och han skjuter han väl och här är en go-bjärging från Marius Berntsen. Kanske mer en TV-bjärging än det har en vän att det var väl tidigt. En Kastelwatching. En Kastelwatching. Det är ölig bara där i 16 meter nu. Och det är sin tjoar Mats Wallberg som visste styrke. Han håller och lyssnar till Andreas. Och tar bra via bäst. Tar bra via och så kommer inkastet förstått och det är inte en gång han är ta emot så färbolten. Och så han spelar längt på tvärsat och Erling och Søren, Gunnar, Søren och så är det Atle som faktiskt vill pressa av Jan Krossla. Nu har Søringar Neck kommer fram emot Lucingan och så spelar Atle en boll skaft här så är det 5 mot 4 här till kunde bli en gåstöva men Erling kommer åter och fär kortbollen där. Søringar kommer och vi Neck kom fast jag ser tömne. Alltså 3-2 till TBF Sorøyrein. Och så är det Atterwashingane som inte får lugga som Rodorlia Borstor Daniel Gottfred som väl över spalt vi nu. Det är så att nå sajten helt när Örn Hollage. Han är vi i närma Ötlund här framme i högra sidan. Och att det är där Søringar som lyckas som vinna alla Iva-bultar. Washington får inte hänga samman akkurat nu. Och det är slett inte så att det är lycknar så här då kunde köra på mål men Salmontor hej nog se ankran renna och runt i Alver helt renna skjuta. Så flyttar det bara ner folk att och Søringar tar skulle inte missa det här. Det är ju en ordentlig kalv vi har få. Som är länge bort här kvar är första ran och till Søringar och så är det att Anton Holse som ser det S100 det defensiva mittfältet och Søringar och han vinner att en boll. Erling fram till Hannes. Hannes med en länk om boll framåt Søren. Søren färdig fast från honom men Frauger och i sätt nu att han spelar framåt Filip och han fär akkurat till av någon. Så är det Filip som luggar som prövar att dribbla sig i ögonen. Han har färdigt en bollen och färdigt ett inkast. Nej, ett hotnaspark orsaka. Och ett hotnaspark till Watching. Och Watching flyttar näck folk fram. Tar flytta till Bärhans Jörgen gjorde och så efter att det. Allt det som fyrjålag och manglar i har verkligen finns i Sønderløy. Nu är det Søringar som ska alla borstor. Men Hans Jörgen är för han lite bara en fyrator och bant till en Søring och så är det till. Så är det till Stefan. Nej, här kommer Laval och fyra. Här är frispark till Laval. Frispark till Watching. En annan flyttar en ekvalt fram och skallar på tvärs. Så är det en Angel. Röjna skall på tvärs men att det är Søringarna som vinner. Här är det öliga trycker i varje vakran och tar få av Fetter och Ötlund och så är det Hannes som lyckas missa en boll till Daniel Gottfred så det tror jag mot Trimon tar tror mot Trimon Jan Krossla är ensam att hinner så inne så är det Stefan han spelar till Daniel Gottfred fram och i vänstra så och han spelar annars i högra så han Röjna träck förbi Hannes till Janus men så ändrar han via Karabalten down och i hotnaspark till Hannes som går bollen down hotnaspark till Søringar tar lägga näck för den Schalt om där är det framför så har det inte lagt sig helt att tar Kaira stadig på kontra. Stövan alltså 3-2 till TBF Sorøyrein med Watchinge. Här i Sarpsborg. Nu spelar där lika som inte så inne så är det Jan Krossla och här är det Elias som förfätrar bollen och orsakar av Salmonderbeck. Och Elias köttar och han griper han längt fram med Andreas Lava. Andreas vinner inte bollen men Mats Wallberg gör och så är det Søringar som
vinnan och Hans Jörgen åter nu neckver framme till Washington. Laval Pura Laser. Han skjuter men här är nummer 4 Anton Halse en öjna för 4. Han ger det rätta när de kvarja för han är alltid i rätt någonstans. Fem minuter efter. Smajer 5. Så ringar åt Aborstor. Tar standa rävliga väl i defensiven. Så är det det. Och det neck pressar av Bo Eilsson. Filip. Hannos vänder åter. En 4. Här är Ungen. 8 Anton Halse. En annan 4. Och så är det Hannos som... Röjnerna spelar fram i fältet, men här är bara Soringar 4. Vuchingarna är Vaneko om hans fram och tar med som alla linjer. Får fram i alla fall. Så är det Erling Jakobsen i en längre boll till framåt och Sornankel vinner inte bollen, men för ett inkast på tror du. Nu är Ungen Gerst Hansen att kasta inkastet så det blir ett stort inkast. Atle Gregersen kastar. Tar jag med som flott all fältet fram Vuchingar och Soringar avvaknar nu och så kunde få en kontrastöv och Tejadros nu Bo Eilsson men han sparkar väck istället för att ta bollen till Sunne Renastia så här kunde annars vara gott det var bara en watching rätt rätt så kastar Atle till Reiner kastar till Lava med Soringar fänga så är det Salmon Bäck till Boa var ju till Jon Crossley vad gör han tar bollen till Sunne han pressar sin dra Erling han renner Reiner för Bojan han är färd inte just det som han Atlar och Erling kör med bollen där. Och en längre boll fram mot Sornankel som inte ordentligt över just Hamonen som där nog Atlar han skulle göra det. För då så det Filip som släpper för bort varmans ölja nämnt och Hägneslian jag luggar väl. Och så röjner han att spela. Tar ganska förnäckor som röjner ger Elveringarna till alla barn som ska bli laser. Sten fyra prov, Elver, 2-4-3 så kör det bort fram i Jöknon och så är det en längre boll till Ratter så är det Sornagel. Han skallar på tvärs till Laval lägger han av. Till Frauer skjuter först för och bollen för stången och på tvärs 18-4 Marius i Malnon och bollen för det till Malsparsk. Har gott skott, han är sin obalans men han får väl skott igen och räcker av stångarna. Ska det vara Jovic så ska det vara nu. Det är för att Löjemöld räntan av någon och heter väl heter inte en distans där Atlas har tappat i ödlen för hon. Stövan ner 3-2 till TBS och Soraröjn. Heter en skulptor som vi är till Soringo. Heter en skulptor som vi är Negv. Och så kicksar Vuchingarna i bollen så är det Atle. Atle röjner att lägga Atle Elias men det blir bättre än det så utleverar. Så för Elias går bollen längst fram. Och så är Atle Vuchingarna för ett bollen sammaste och Angina fyllde upp. Marius Berntsen och i Soringa Malnon. Över bollen. Tog in gånger. Marius skippar här är bara Hannos Jakobsen av bollen och han skallar han det av. Han skallar den där. Ja, en minut efter. Ja, en minut efter och 3-2 till Soringar med Vuchingar. Detta Luigi det körste som hänt i fjör Chako i mot Kappingar ända tar lov väl för det lunch och ända vi lyckas som att Black Alsporstor med Rabbe och Arjon. Och nu är det så Vuchingar som har hemma vet inte ordentligt gör det som skall till. Tar det och löt njatan för det och tog in för över affären. Tog in för över affären. Så är det Daniel Goffred en annan affär som Berges väl så Bo Eilsson bara knallar han längt fram och Erling knallar han längt fram åter till Vuchingar som röjner att få bollen fram i fältet men ta gånger öliga strilte. Att unga sand det var 0 väst och nu lax 8-4 tror jag. Så för tar Jerry att för en skott tar det ganska vant att Vuchingar för att göra skott det så löser att tar kanske kunde hålla sig
När noll kör Soring och Norsaka. Körde Andreas Lavaka gör han. Man känner inte till han sen han kom in. Han ger oss en fejlavvägning. Atle Gregersen. Han chippar han fram efter Gunnar Vattnamar och Attor sin Mats Wallberg och i Mivern Soringen som vinner bollen tar ködan bara längt fram efter. Tror inte minuter är lagt rätt vi börjar på ivdena. Vi börjar på ivdena till 3-2 till Soringar. Erling vinner länge boll fram mot Sornangel. Han vinner han så det Gunnar Vattnamar. Han letar färdigt till Laval och så lägger han sig nej tack för en rist vi hade någon. Hatta fyr så dömt till brottspark men inte är som för hon. Inte är som för hon. Men det kom inte vara det enaste som gav mål till Watching det att vi tar få att inte ordentligt hänga samman. Tar få inte ordentligt hänga samman här. Marius länga bult. Jan Krossla han snittar han och gör men Hannos letar han inte färdig ut. Så kommer en länge boll fram efter att. Så är det. Så en angels för rätt men här är Jan Ache. Han är över stinner och är i åter. Tar vid Charlie kvart skulle göra bollen mot gången tar hade en elving på tvärs till Atla men Bo Elsson här Elisiana. Så är hans Jörgen han riggar inte som han Atlar och så är det Frau Benjamsen vi Atlar såna raster som färligt bollen vi är fram men Marion Tabler och Marius över bollen. Vi får komma in i den sista minuten nu. Ja, vi är ute inne. Och bollen för där. En kast till Watching. Så är det en längre boll till en för Atle Gregersen skjuter långt fram. Möter Ötlund här framme till Watching här näckver. Så frispark till Watching point åt andra fältet går stå. Nu är detta för något av er att det är sista som händer i det någon. Jag till för nu Elian är vita sista. Hannos Jakobsen. Han är fyra skott i normal härifrån. Och skall det vara nu så tar det var inte några att jag gör gott vi heter det sista som händer det snart och ni. Hannos Jakobsen skjuter. Han skjuter mitt i muren och bollen för det av till inkast. Han är ju flöjten, han är ju kvar flöjten i munnen. Så kastar då inkastet. Hannos Jakobsen Watchinger har gått alla mens fram vet jag ganska. Det är alltså det sista som händer. Andreas Lava. Så det Soren som missar bollen och så för bollen ut i fältet och så Brukslar tack för fotna för senast för Soringar vinna. Alltså 3-2 här i Sarpsborg till Rich där skriver Nicklas den Jödlen för hon. Och som Örsliden hatar så här lötne så är ska det inte ta stora. Inte mer än till att jag klacksingar möjligt att hålla sig sin in. Här var 0-0 för löt så igen. Jag vill inte se ända Örsliden. Och i Sörvaj är stövan 4 tror jag till 0 väster så på 6 så då för inte som hålla sig nära än till. Men för Watching är det absolut inte godkänt. Soringar kommer norr och för hem att vi trimmer stion. Och för hem att vi trimmer stion och det är livsviktigt tror jag att Soringon. Det var allt att säga. Nu har det lagt sig tar halta 60 från 0 väster som Luga var ser ut att vinna. Tar så ut att vinna och tar jag så ut i det. Vi kommer Luga få om ändan av öron diston Arvid Slutcher här. Stor glädje Soringon tar spela alltid för att vinna men akkurat en dist i Sarpsborg hade nog inte räkna vi affärer stävet trim och stion. Det hade nog inte räkna vi och det ser flott att de och där är det en klappar ut att tar man 20 och Askarnon som kommer vi. Och i klaxog ända i 0-0. Så kan vi hålla rätt stil in av Watching. Och heter logistiskt körst kappingar ända någon fjör här kan vi vara i stövnen till Watching där ligger som snava med rända någon. Men kan vi hålla rätt stil in.
Så start fjärstövan mellan Wutching och KI nu. 4 steg. Och en distan där var 5. Och i Sörvaje inte liot än, men vi får att tacka för Jakob. Mynda med året där var Hans Erik och vid mikrofonerna Per Martin Gregersen.